Ja, hej och välkomna till Inet igen, och det är återigen Johan som står här och ska prata lite teknik. Nu så ska vi välkomna Fractal Designs Prisma till sortimentet. Eller de kom ju för några veckor sedan, men det är först nu vi tar och kikar på dem, så det tänkte vi göra nu. Och Prisma är belysta fläktar. Som ni ser här så är finns både med RGB, och just det här är faktiskt ARGB, vilket innebär att det är adresserbar RGB så att man kan styra varje diod individuellt. Och den serien heter AL-serien. Men det finns även en annan serie som bara är solida färger, som då heter SL-serien för Solid, och det här är då AL-serien för Addressable. Ja. De kommer både med PWM, alltså att de har en dynamisk fläktkurva, men så kommer de även i en fast, och då är det 1000 RPM som är tänkt då som en tyst chassifläkt. Men de som är PWM går då att köra både som chassifläktar eller som till exempel på en radiator. De har väldigt bra specifikationer de här. De har både högt luftflöde och bra statiskt tryck, just så att de ska funka till mycket. Så med låg RPM-varianten då så är det fokus på tysta, men med PWM-varianterna så kan du då styra vad du ska använda dem till. Och som ni ser så är det här runda fläktar. Brukar fläktar vara i och för sig, men även själva designen är runda. Så de har en vit ram runt hela fläkten här som är halvopak vit plast som då släpper igenom lite ljus. Och sen är resten av fläkten i en svart plast. Värt att notera är att kanterna här ute har inbyggd vibrationsdämpning. Det är syntetiskt gummi som hjälper till att hålla vibrationerna borta. Fläktarna har 6 stycken dioder som man kan se om man håller det här snett bakifrån. De här dioderna verkar sitta lite snett in mot fläktbladen, så att när man kollar rakt framifrån så syns de knappt. Men kollar man från sidan så ser man att de då skjuter lite snett utåt. Detta gör att man både får bra med färg på själva fläktbladen, men så får man även lite starkare precis inne vid roten vid LEDn kan man säga. Och som ni ser här när vi plockade loss fronten så blir det en väldigt cool dimmeffekt kan man säga på hur RGB:n beter sig. Så i och med att det är 6 stycken individuella RGB:er som lyser lite diffust så blir det en väldigt speciell effekt av det. Samtidigt som det då även blöder igenom lite ljus här längs på kanterna. I mitt tycker det är väldigt snyggt, och man får ganska mycket passivt ljus och man får inte så mycket direktljus, vilket jag tycker är väldigt snyggt. Och går även att tona ner ganska mycket med hjälp av kontrollen. Och kontrollen, det är den här lilla jäkeln. Det är helt enkelt för dig som inte har en 3-pin på ditt moderkort. ARGB, alltså adresserbar RGB, är en 5 volts 3-pin som man styr genom sitt moderkort. Prisma har stöd för MSI Mystic Light, Asus Aura, Gigabyte Fusion och ASRock Polychrome. Men har du inte ett moderkort med inbyggd sån kontroll som du kan synka med övriga komponenter så går det ändå att styra dem om du köper till en sån här kontroll. Och som ni ser så kan vi till exempel då dimma ljuset. Vi kan även ändra vad för ljus vi ska ha, så vi har både solida färger och så har vi lite blandade effekter. Som här då där vi har en regnbåge som roterar. Och så har vi även lite andra effekter, till exempel om man vill att det ska andas eller det går att leka runt ganska mycket. Det finns mycket kul att göra med den här lilla. Men har du då tillgång till ett moderkort som har en 3-pin med någon av de 4 nämnda teknikerna så kan du då kontrollera ännu mer och synka med dina övriga produkter som har stöd för det. Värt att notera just med den här lilla kontrollen också, den har 2 stycken 3-pin. Men de här fläktarna går redan från början att kedjekoppla med varandra. Vi har 2 stycken flätade kablar här, lite snyggt slivade också. Där vi då ser att vi både har en hona och en hane av 3-pin. Detta gör då att vi kan seriekoppla flera av de här modellerna. Så har du ett moderkort med 5 volts 3-pinskontakt. Så då kan du till exempel då köpa ett 3-pack sådana här. Köra dem i seriekoppling på en enda kontakt. Vilket är väldigt, väldigt coolt att vi får den möjligheten. Ja, så sammanfattningsvis väldigt trevlig nyhet på RGB-fläktsmarknaden. De är välbyggda, välbelysta med snygg RGB. Men kanske viktigast av allt så är det även väldigt bra fläktar som funkar för de allra flesta användningsområden. De finns både med adresserbar RGB eller med fasta färger i 120 eller 140. Och i beskrivningen hittar du länkar till alla de fläktarna samt kontrollen R1 som vi pratade om tidigare. Men då är det inte så mycket mer att säga. Jag lämnar det för den här gången. Ni får gärna kommentera och säga vad ni tycker om designen på de här. Jag tycker i alla fall om den här halvtransparenta plasten ser en lite mer molnaktig, lite mer dimmig effekt snarare än en mer distinkt LED-belysning, så får man här något lite mer subtilt. Säg vad ni tycker om det så ses vi i nästa video. Jag är Johan på Inet med Fractal Design Prisma. Ha det gott tills dess!